Ja, här är det ett gammalt träd som är fullt inventerat, eller invaderat av småkryp. Ska ta en liten närmare titt på detta trädet. Det är fullt i myror. Det är ett stort myrbo här. Jag kan tänka mig att det är rena första klass hotellet här för dem. Det är lite svårt att hålla stilla kameran här. Det är en vanlig fotokamera, och sen gör det inte det, saken gör det bättre att det börjar att krypa myror både här och där nu på mig här, ser jag. Ja, här har han byggt, och det är ett gediget arbete.